Dagens tema är algebra. Jag tänkte att vi ska kika lite grann på hur man löser en relativt enkel ekvation. Och jag tänkte visa två sätt att lösa den här ekvationen. Så jag skriver upp den två gånger här, va? Samma ekvation, två gånger. Och när man har en så pass enkel ekvation där man bara har en okänd faktor, alltså ett x här, så finns det, är det ganska enkelt att lösa ekvationen. Men vad går ekvationslösning ut på? Varför löser man ekvationen? Jo, man vill ju ha reda på det okända helt enkelt. Jag ska alltså ha ut vilket värde har x för att den här likheten ska stämma. Tittar man då på den första svarta ekvationen här, så kan jag tänka som så. Någonting plus 10 ska bli 14. Alltså det här någonting som inte jag känner till plus 10 ska bli 14. Och då kommer man ganska snabbt fram till att 4 plus 10 blir 14. X måste alltså vara lika med 4. Och då skriver man så här under hela tiden, lika med tecknet under så här. Så ni får inte skriva lika med 4 här bakom. Det är 4 skäms. Ja. Så att skriv under så här. Och då kan jag kolla, stämde det här? Gjorde jag rätt? X ska vara lika med 4. Sätt in 4 då i ursprungsekvationen här istället för x. 4 plus 10 är 14. Stämmer alltså utmärkt. Då har vi löst den på det enkla sättet. Sen finns det ett sätt som är lite onödigt komplicerat i just den här ekvationen. Men som är jättebra när man ska lösa lite svårare ekvationer. Och det är en ekvation som kallas för elimineringsmetoden. Och då handlar det om, helt enkelt som det låter, att jag ska eliminera sånt som jag inte vill ha kvar. Alltså jag ska ta bort saker och ting. Och då är det så här. Återigen så ska jag lösa ekvationen. Jag vill veta vad x är. Jag vill ha bort allting annat. Och tittar jag då på den här vänstra sidan om lika med tecknet, så har jag x plus 10. Jag skulle vilja ha bort den här 10:an. Den är i vägen, va? Och då kan jag göra så här. Att om jag vill ha bort 10:an, jag vill eliminera 10:an. Plus 10. Om jag vill att det ska bli 0, så kan jag ju ta minus 10. Hur? Plus 10 minus 10. Då försvinner det där. Men ett lika med tecken, jag måste göra lika på andra sidan också. Så jag måste ta minus 10 på den sidan också. Då tittar vi vad vi fick kvar för någonting. På den här sidan får vi x kvar, vilket vi ville ha kvar där. Och på den sidan 14 minus 10 blir 4. Och så är det klart. Ganska kanske onödigt svår metod för just den här ekvationen. Men bra att kunna om man ska lösa svårare ekvationer.